Vad sa ni? Helikopter från öster? Beskjutning från öster. En trupphelikopter som på väg ner. Ja, de landar utanför porten, så jag vill att vi kontrollerar den ingången där. Ja, det är fast. De är till granat folk just nu. Folk hoppar av. Ja, håll koll på secondaries. Kanske jag tog mig till metallbunken vid nordöstra hörnet. Kom ihåg att österut så såg jag ett fordon också, så att den kan ha kört förbi. Beskjutning från öster. Små husen öster om helikopterkraschen. Är det någon som skjuter eller? Jag skjuter. Jag fattar. Han skjuter på mig nu. Skott från norr. Massa fyr uppifrån öster. Öster igen, ja. Toka, om du trycker på C när du ligger ner eller är vid en mur, så kan du deploya maskingunnen. Vänlig Humvee kommer röster. Jag har försökt få tag i command också och de har inte svarat. Information från basen, vi ska fortsätta hålla här tills vi får reinforcements, för det här ska bli en fast bas. Fienden vid 68 grader, 300 från huset. Hur går det där uppe? Ja du, det går bra. Det här det händer. Det går ner alldeles vid vår bas just nu. En vänlig helikopter. Ja, den är våran, Toka. Skjuter på allt. Ser du någonting här borta? Åh, shit. Nej, bara explosionen. Skotten låter komma söderifrån, så de skjuter nog mot det som är stå uppe i norra kullen.
djuren har överlevt, men ja, jag ser inga soldater i närheten. Jag ser en grupp infanteri på högst upp på kullen i väster. Jag ser inte om det är vänliga eller inte, men de siktar mot oss. Någon som har kikare? Jag ska kolla. Ta och deploya machinegunnen här så kan du nog... Men de är nog, ska vi se... De är säkert 500-600 meter bort. Ganska säker på att det är fiender, men jag kan inte bekräfta. Hjälmarna ser ut som fiendehjälmar. Jag skjuter på oss, eller? Ja. Lite lägre. Ja, nästan. Nästan träffade jag.